En annan rätt vanlig grej att göra med strängar är att kunna splitta strängar. Så vi tar oss och gör ett exempel på det där som vi kallar för String Split. Kopierar det där så jag har det sparat och vi gör oss en fil med ungefär samma namn. Och vi börjar och skriva vår vackra kod. Sådär! Vi gör oss en sträng till att börja med. Vi kallar strängen för list of bears. Och det jag vill göra är en liten lista med olika ölsorter här, komma separerat. Vesper Ale, Guinness. Vad ska vi ta mer? Dales. Pale Ale. Eh. Snow Cat finns det. Den är bra. Vi har... Eh, punk Ja, vi kan nöja oss med de där. Då. Sådär. Eh, här har vi då en sträng med öl. Jag vill splitta den här strängen. Jag vill använda kommatecknet här för att splitta upp den här strängen. Och istället för att ha en lång sträng med massa olika så vill jag istället ta en array av olika öl. Så för att göra det där så tar vi först och gör en liten array av tecken som vi kallar för separators. Separators ska vara en array innehållande tecken som vi vill använda för att separera det här med. Vi tar och helt enkelt fyller i vilka tecken vi vill separera med. Komma och punkten kan vi ta med också. Så på det sättet vill vi då använda våra separatorer. Då, som vi ska se till och det är våra så att säga, yxor som går in och choppar upp den här strängen. Så jag vill göra mig en array som sagt och min array ska innehålla olika öl som jag har splittat upp här. Vi gör oss en array som vi kallar för Beers R som då ska innehålla det här. Så hur gör vi då för att splitta upp en sträng? Vi tar väl och frågar den om att göra det där. Det låter som ett lämpligt sätt. Så Vi säger åt strängen att splitta dig. Och splitta dig med hjälp av den här separators arrayen som vi har. Så på det sättet så kan vi helt enkelt skapa oss en array av strängar utgående ifrån en Long array med massa olika tecken. Så ska det vara där också. Vi kan väl ta och skriva ut allt som finns i den här nyfunna öl-arrayen. Vi tar väl och kör en for each loop för det där. Jag gissar den lite fel. Det var inte list of bears utan det är ju bears ar som den ska skriva ut ifrån. Så Vi tar väl helt enkelt och skriver ut varje item som vi lyckades att få ur den där. Så vi gör oss en lång stränglista. Vi har en samling med olika saker som vi vill använda för att separera. Sen så kör vi en split på den där strängen. Användande av de här separatorerna. På det sättet så har vi då splittat upp den här långa strängen i en array av kortare strängar som vi kallar för bears Och sen så skriver vi ut allt innehåll i den här bears Åh, oh, här har jag något fel. Vad har jag skrivit för fel här? Så ska det vara. Kommatecken där. Och så komma-tecken för att separera dem här. Det är mycket kommatecken här. Så där, Här har vi då splittat upp strängen och vi plockar ut Guinness, Vesper, Dales, Snowcat och punk på det där sättet. Så här kan vi då använda då en lista av tecken att separera på. Om vi låt oss säga tar och lägger till ett mellanslag i den där listan. Så borde vi splitta även där va? Vi testar. Jajamensan, nu kom 'Dales Pale Ale' på separata rader. <kör> vi kan faktiskt separera precis hur vi önskar här. Låt oss säga att vi vill... Eh, vad ska vi ta för några tecken? Vi kan väl ta att vi vill splitta den här på C exempelvis. Så varje gång vi sätter på ett C så gör vi en delsträng. Och det är typ bara där som vi har ett C. Jajamensan. Två rader blir det. Vi skriver ut alla de där och sen så splittar vi på bokstaven C. Och om vi önskar så kan vi splitta den här på A exempelvis. Där så splittar vi ut strängen på bokstaven A istället. Men det vi önskade var väl att splitta ut den här på ett kommatecken istället. Jag kan ta kommatecken mellanslag så borde vi splitta ut riktigt tjusigt tycker jag. Just ja, just det. Komma mellanslag, det är ju två tecken. Så får vi säga att vi har en sträng här istället. Ah, nej, det kan vi inte göra. Det är en char-array som vi har så då får vi vara vänliga och använda kommatecknet. Hade vi haft en String array så hade vi kunnat använda strängar att splitta på. Vi får överleva med det där. Så med hjälp av split kan vi helt enkelt alltså splitta upp en sträng i delsträngar och det är faktiskt rätt så användbart.